Sverige nu. Det är välkommet för den svenska ekonomin med en avmattning. Det här anser chefekonomen på Nordea. Igår flaggade Konjunkturinstitutet att Sverige är på väg in i en lågkonjunktur. Första gången sedan finanskrisen 2008. Den höga inflationen kommer sannolikt leda till högre boräntor och mindre köpkraft för oss. Därför uppmanas vi samla pengar på sparkontot. Vi räknar med att bostadsräntan, om du lånar rörligt, kommer i stort sett dubbleras till årsskiftet. Och det är snabba ryck för de som är högt skuldsatta. Så att idag är det klokt att bygga en buffert. Förhoppningsvis biter de här räntehöjningarna och så kan vi landa i någon form av mjuklandning nästa år. Och så vänder det kanske förhoppningsvis upp i slutet av 2024.